Alltså, välkommen till Dalen TV där vi ska sammanfatta förra fighten för herrarna och titta framåt lite inför kommande omgång. Segerpremiären 5-2 mot Sirius. Ja, det var ju skönt. Det var en typisk, ska jag säga, första match på säsongen. Lite nervöst. Ja, men det märktes att det var lite mer enkla misstag mot för vad det brukar vara. Lite slarv på mitt plan och lite dåliga passningar och sånt där ibland. Men sett över hela matchen så är vi ändå nöjda som vi vinner. Vad är ni mest nöjd med spelet? Ja, jag skulle nog säga, om man tittar på resultatet, så 5-2. Släppa in två mål i innebandy i högsta ligan idag, det är ju inte ofta man lyckas med att bara släppa in två mål. Mm. Så det är väl försvarsspel såklart. Mm. Målvaktsspelet på Måns också, ja, fantastiskt. Ja, absolut. Så är det ju. Men det är ju en del av försvarsspelet. Ja. Men absolut jättebra målvaktsspel. Vi har ju två jättebra målvakt som vi är väldigt nöjda med. Mm. Så det känns bra. Mm. Och det som du säger, det var lite misstag på mitt plan. Skotten 38-31. Ganska mycket avslut för bägge lagen också. Ja, precis. Vi tog inte så mycket avslutsförsök, men vi hade ändå mycket avslut på mål de tog. Så det kändes bra, men sen så täckte vi också väldigt mycket skott. Jag tror vi täckte 43% eller 44% av alla deras skottförsök, det så att, det är jättebra. Mm. Svan 3 poäng, hur viktigt är det? Ja, naturligtvis. Man brukar ju säga att det är ju faktiskt inte viktigt bara att göra mål, utan det är viktigt vilka som gör dem ibland också. Och att han gör poäng, det är ju naturligtvis väldigt viktigt för oss. Det är en av våra stöttespelare den här säsongen. Mm. Nu väntar två tuffa bortamatcher i helgen. Ni spelar fredag borta mot Varberg och söndag borta mot Mullsjö. Hur ser träningsveckan ut fram till ni åker? Ja, vi tränar i måndag, tisdag och onsdag nu. Vi kör en timme idag, så har vi vanliga träningstider på tisdag och onsdag, en halv timme. Så det är i princip en vanlig träningsvecka, förutom att vi tränar inte torsdag eftersom då sitter vi i buss. Mm. Åker ni till, hur långt åker ni på torsdag? Nyköping tror jag på torsdag. Och sover där och åker resten av vägen på fredag, och så sen så åker vi till Borås tror jag. Okay. Och sover där fredag till söndag och sen vidare till den andra matchen. Mm. Hur ser truppstatusen ut inför helgen? Ni har haft en del skador. Det är väl lite oklart. Edholm och Brolin-Jung är väl på väg tillbaka. De har ju tagit bort sina gips och så det är ju väldigt, väldigt bra. För de har ju varit borta ett tag. Så det, men de har inte riktigt trappat upp träningarna. Mm. Så de är på väg tillbaka. Felix ska väl börja träna så smått den här veckan, hoppas vi. Alex, lite oklart, vi vet inte riktigt. Han ska undersökas av Jenny nu. Vad har vi mer? Sen vet jag inte om vi har så mycket mer än det. Vad är viktigt inför fredagens match mot Varberg i spelet? Något speciellt ni kommer att trycka på? Ja, men alltså Varberg, de har väl inte riktigt samma spets som de har haft tidigare år när de har varit som bäst, men de är lite mer av ett lag nu. Mm. Så att, och deras kontringar är vassa, så de gäller naturligtvis att se upp med. Och sen så har de ju också ett ganska bra försvarsspel. Mm. Nycklar, det är ju mycket Mattias Wallgren och Filip Stenmark, två gamla Dalen-spelare. Precis, det är alltid intressant att möta gamla lagkompisar, så att nej, men de är ju naturligtvis, de är ju kända för sin defensiv. Mm. Att, Kommer det bli något trash talk mellan dig och Valle under matchen? Ja, jag vet inte. Som tränare försöker jag hålla mig till att coacha spelarna istället för att hugga på motståndarna. Jag väljer att lägga mitt fokus på det istället. Det blir ett litet hej innan matchen och ett litet hej efter matchen, ja, skulle jag tro. Härligt. Mullsjö-matchen söndag då? Vad tror du blir viktigt där? Ja, Mullsjö som slog Dalen i sista omgången i fjol, skulle vi säga. Så gjorde så att Dalen gick. Ja, Mullsjö, det är ett intressant lag i form av att de har ju byggt från grunden, får man väl ändå lov att säga. Med en hyfsat stabil ekonomi. Mycket egna produkter och produkter kring liksom Jönköping. De har väl även många från sitt innebandygymnasium som har kommit upp den vägen. Sen har de spetsar med lite nyförvärv som har anknytning till inte till klubben kanske, men till orten. Mm. Som Henrik Olofsson och Isak Rosén och
precis. Bland annat. Så de har ju ett intressant lag och är ju tunga att möta. Det är ett bra lag. Mm. Det där med Gillex säger att de ska spela alla matcher i år kommer också vara viktigt. Att undvika avstängning och sådär. Så att, de har ett intressant lag och Micke Hill har gjort ett bra jobb med det laget. Absolut, det får man ju faktiskt lov att säga. Så att det, ja, det brukar vara ganska härlig inramning på de matcherna också, ja, de har ju, i Nyhemshallen tror jag. Ja, det precis. Och de har ju som sagt mycket folk på sina matcher också som inramning. Det blir lite speciellt och det är en typiskt innebandyhall. Mm. Det är inte så här, ta inte 2 500 utan den kanske tar 1200-1500 och så är det oftast mycket folk. Så det blir bra inramning och sen så har de ju en hejaklack som brukar höja stämningen där också. Mm. Härligt. Vad tror du om matchen om helgen? Ja, givetvis hoppas jag på att vi kommer ta poäng på något vis. Och hoppas på full pott. Det är väl kanske för mycket eftersom att det är 2 matcher på 2 dagar. Men naturligtvis hoppas man på det. Men det skulle vara roligt att få... Och det känns lite sånt som att både Mullsjö och Varberg är sådana här lag som kommer att kanske fightas runt placering 6, 7, 8, 9 eller någonting, att slåss som slutspelsträcket där. Ja, precis. Så är det ju. De kommer nog vara där. Mullsjö kanske kommer att vara lite högre. Mm. Skulle jag tippa i alla fall. Men de förlorar sina 2 inledande matcher. Som man vet aldrig. Det är så många bra lag i den här serien. Ja, det blir jättespännande. Får önska lycka till. Och matcherna kommer att sändas på SSL Play. Där ni kan gå in och följa Dalens borta matcher. Så stort lycka till. Tack, tack. Då är det dags att prata om damlaget och vi har Christer Hjernberg, tränare här. Välkommen. Tackar. Lisa Törpen, spelare. Förlust i premiären mot Uppsala. 5-2. Säger ni matchen? Ja, det känns ju riktigt surt förstås. Vi hade laddat ganska hårt för matchen såklart. Men ja, vi kom inte riktigt upp i nivå någon gång under hela matchen egentligen. Vi börjar bra men vi tappar ganska fort initiativet. Om du ska försöka sammanfatta matchen egentligen, lite period för period, utav första perioden. Ja, första perioden var väl en typisk seriepremiärsperiod egentligen. Vi kände på den ganska ordentligt fast det var väl inget lag som egentligen tog initiativ. Det var ganska få målchanser faktiskt. Och ja, egentligen så tror jag väl att vi skapade lite mer fast egentligen inga riktigt klara chanser. Sen i andra så får väl en tidig kvittering men de tar över mer och mer och vi hamnar ganska mycket i försvarszon. Och de bryter väl mer mönster med vissa av sina spelare med lite individuella prestationer och det blev ju ganska så avgörande. Och jag vet inte, det var inte riktigt som att det stämde något egentligen. Det fick inte så mycket etablerat och fastna i spelvändningar och i tredje perioden så... Ska jag säga att ni ligger under med 3-1 efter 2 perioder också och då tar ni en timeout där ungefär halva matchen. Vad pratar ni om då? Ja, vi hade faktiskt tänkt ta den innan målet men avblåsningen som blev var målet och det, vi kände väl det att vi var lite illa ute där. Det hängde i luften under det målet och ville 3-1 målet och försökte bryta den trenden men det kom just en avblåsning för sent då. Men det var mycket där att vi måste försöka hitta tillbaka till försvarsspelet framförallt som hade börjat bli lite för, det hade börjat bli lite stirrigt. Så att vi, men vi lyckades bryta det ganska bra efter det ändå. Och 2 mål är ju ingenting i innebandy från den biten framåt heller, så att det hade vi kunnat vända. På innebandy.se står det att du gör 1-1, men det är Öhman som gör det, om du beskriver målet. Nej, jag tror det är väl inget konstigt egentligen. De lastar in från halvplan och jag styr undan bollen med klubban och Öhman tar upp bollen från egen planhalva och springer sig fri och gör målet. Så att jag skulle inte ha något cred alls, men det var skönt med lite gratis assist. Ja, men säger så. Vi ska säga första perioden slutar skotten 6-6, andra perioden slutar 6-3 till Uppsala och ganska lite avslut från, om man tittar bara på siffrorna. Är det speglar i matchbilden? Nej, det tycker jag faktiskt inte. Jag tycker vi hade betydligt fler skott i våran egen statistik. Jag tycker att det var ganska mycket avslut, framförallt från Uppsala i andra perioden. Så jag tycker att det var väl där när vi inte lyckades låg rätt i anfallsspelet så släppte vi till lite mycket skott. Så jag tror nog att den statistiken är inte helt korrekt där. Men för våran sida så kan det nog stämma. Mm. Och det duger inte med 3 skott på en period. Sen var vi inne på tredje perioden. Du ska få fortsätta beskriva den. Står 3-1 efter 2 perioder. Ja, då trömmar vi på 2 och då har vi egentligen ingenting att förlora. Så jag tror vi får lite bättre fart i grejerna. Men vi kommer inte ändå riktigt fram in på mål känns det som. Det är lilla sista som saknas. Och ja, när de får 4-1 innan vi hinner få 3-2. Jag tror att det blir ganska avgörande där. När vi
fick 4-2, så fick de ta en timer. De var ganska skakiga där också. Mm. De gör 4-1 efter 8.46 och ni gör 4-2 efter 12.05. Exakt, så, och då kändes gott om tid kvar ändå. Exakt, vi hade lite hugg och de var ganska skakiga. Så att, men det är väl klassiskt, en innebandymatch är bara 60 minuter och det är alldeles för sent att känna att vi får lite hugg på dem när det står. Ja, när 8 minuter kvar. Sen gör de 5-2 i tombur och så i slutminuten. Ja, vi ska säga det att när de gjorde sitt, när vi gjorde vårt 4-2, de tog timeouten där, så direkt efter teckning på timeouten så har vi ju, vi vinner ju den och får egentligen 3-1. Nästan halvt fri kommer Öhman också, så hade vi hade lika gärna kunnat sätta 4-3 där. Och då tror jag helt övertygad om att vi, med den energi som var, att vi hade vunnit den matchen, men tyvärr, små marginaler. Mm. Jag som inte har sett Uppsala i år, hur är skillnaden på Uppsala i år jämfört med förra året? Ja, eller tidigare år ska jag säga. De har bytt spelsystem och spelat 2-1 nu, men de förlitar sig ganska mycket på deras tongivande spelare som är Delgado. De har en duktig back, kaptenen Bäve, och ja, de har ju förstärkt lite med lite spetsspelare från Rengren, men ja, alltså de backade ju, eller de hade en box och styrde ganska hårt med deras topp, och ja, vi hade lite svårt att lösa deras press faktiskt. Känns som att det inte riktigt kom med bra uppspel, men ja, känns som att de får lite energi där också. Mm. Om vi nu ska lämna den här matchen och blicka framåt, så är det en ny match hemma på söndag, va? Mm. Karlstad. 14.00. Hur ser träningsupplägget ut fram till Karlstad-matchen? Ja, jag utgår från att det kommer att vara ganska revanschigt gäng som kommer på träning imorgon. Vi vilar idag, vi hade ju en ganska lång bussresa hem i natt. Och sen kör vi på. Tre dagar här, kommer att vila fredagen också, så att vi kommer att ha fullt fokus på tempo tre träningar i veckan, så att jag tror att det kommer att vara mycket revanschugigt på söndag. Mm. Vad tror du blir viktigt mot Karlstad för att slå dem? Ja, framförallt att vi kan driva upp tempot och föra spelet, för att det känns som att ibland har vi lite problem med det, och ta egna initiativ och egentligen hitta tillbaka till vårt försvarsspel, och för sen kunna, ja, hitta nycklar i anfallsspelet som vi har löst jättebra på försäsongen, så att jag är faktiskt inte orolig över alls. Nu vill man ju liksom bara träna och spela matchen på söndag. Mm. Karlstad är ett lag som jag tippade 8. Mm. Uppsala ett lag som jag tippade 9, tror jag, så att det är ju de här matcherna som det är en ganska viktig match på söndag, just att få greppet på Karlstad och få försprånget på Karlstad och ta poängen. Ja, alla matcher är egentligen viktiga, ja. Det är, så är det ju för våran del. Och, ja, men det, jag tror att det är, med tanke på den start som vi fick nu också, blir den här matchen kanske lite mer viktig, framförallt mentalt för oss själva. Vinner vi den här så är det liksom ingen fara på taket. Ska vi förlora den så kanske det, vi vet att det kommer lite tuffa matcher i närtid och sådär. Men jag tror att vi behöver fundera på det, utan det är vinst som gäller på söndag. Mm. Hur ser skadeläget ut i truppen? Är alla hela och friska, eller har du frågetecken? Vi har ju två stycken som inte kunde med den här helgen då, eller tre stycken. Maja är ju fortfarande långtidsskalad. Mm. Och sen har vi Statin som har lite problem med en fot. Så hon kommer ha en, vi vill sätta lite rejält på henne för att säkra att hon verkligen, när hon kommer tillbaka nu, så är det verkligen 100% tillbaka. Sen har ju Julia Forsgren vilat den förra veckan också. Men det har väl kanske varit lite mera för att vara säkra på att hon är hel nu på imorgon igen. Mm. Så Julia är aktuell att slå sig kanske in i truppen, men Statin är inte det. Precis. Det, så ska jag säga det. Mm. Känslan inför helgen? Är det revanschuget som Christer är inne på? Ja, riktigt. Det känns verkligen som att man vill bara ut på plan nu på en gång. Och det känns kul framförallt att seriepremiären är avklarad och få spela hemma här på arenan. Det ska bli skitkul, och som du säger, Karlstad är ett tufft gäng. Och ja, det gäller ju att ha fullt fokus och ödmjuka inför uppgiften där också, så att det ska bli riktigt kul. Så har man förstärkt med lite två Djurgårdsspelarna, systrarna Dahlström, och även plockat in Dragana Mertic från Falun. De har ju kört lite revolutionerande här. Man matchar Elin Forsberg första perioden i matcherna och så byter man målvakt. Hon är inte fulltränad, man spelar henne första perioden så byter man till Jessica Rolf, tror jag, målvakten, som var jätteduktig i fjol, hoppar in och spelar de två andra perioderna. Så att det är lite intressant match när målvakten. Det ska bli intressant att se om de gör det mot er på söndag. Ja, ja, det är ju hela värt i så fall att komma in efter en period. Få veta att man ska göra de där två, göra det bra. Det blir intressant. Ja. Stort lycka till på söndag. Tack. Då är det dags att sammanfatta damettan. Vi har Simon Stålberg, tränare här. Välkommen. Och Victoria Ström, spelare. Välkommen. Tack. Seger i premiären. Brunflo borta. 6-2. Vad säger du om matchen, Victoria?
Ja, jag tycker att vi gjorde det bra. Vi styrde upp spelen, det brukar vi inte göra. Eller styra matchen brukar vi vara allmänt dåliga på. Men jag tyckte att vi klarade det bra. Mm. För att de gick upp i ettan i år, så de är väl liksom inte så vana med tempot. Så jag tycker att vi gjorde det bra ändå. Säger du, Simon? Ja, det stämmer väl ganska bra. Vi fick en ganska väntad matchbild med att de backade hem och lät oss föra spelet. Och så ville de gå på kontringar, vilket de var bra på. De gör ju två mål på kontringar. Så vi fick verkligen föra. Men ja, vi klarade det bra. Det är svårt när man inte får någon hjälp med tempo att försöka dra upp det. Men jag tyckte det, vi skapade mängder av chanser. Det enda jag väl inte är helt nöjd med är väl effektiviteten. Jag tycker vi ska satt dit någon till i varje period. Vi skapar så pass mycket lägen. Men en nyttig form att träna på just att träna förra spelet. Och det läser man lite grann på innebandy Z, tror jag den heter. De som bevakar innebandyn i Jämtland. Mm. Att de hyllar er också för att göra ett spel. Ja, vi såg det. Det var roligt. Faktiskt positivt överraskade måste man vara på oss. Vi är ju kända för att vara ett försvarsstarkt lag, kontringslag. Och har verkligen pratat om inför året att försöka utveckla anfallsspelet. Så kul att det syns i den här matchen i alla fall. Nu tror jag att det är så pass nytt så vi kommer kanske vara lite upp och ner just i den formen. Men det är kul att det funkar i en premiär med mycket nerver och sådär. Så att, ja. Vad är du mest nöjd med spelet, Victoria? Ja, jag vet inte. Det är väl kul att de yngre spelare kliver fram som typ Maja Sund som klev upp i år. Tycker det är kul att folk som nykomlingar också gör mål. Så det är bra. Maja fick göra ett, Tyra Strömberg gör två mål, ett assist. Mm. Det var väl kanske, ja, Tyra var väl kanske den som gjorde det bäst där. Hittade en bra roll, en bra yta i mitten där hon styrde och ställde både för fina passningar då. Vi satte hit två bollar så att hon tog vass ut. Mm. Sandra Törnqvist kombinerar från elitlaget med två mål. Precis som det ska vara. Bidrar med sin spets. Otroligt snabb spelare. Hon var ett hot hela tiden. Hon kunde göra sin tjej lite det vi saknat kanske. En mot en vinna de duellerna. Så att, hon var ett bra tillskott. Mm. Så Sund får göra ett. Sandra Johansson. Mm. Också en nykomling. Så nykomling får göra ett mål. Ja. Sandra har ju varit jätteduktig under försäsongen framförallt. Inte varit så känd eller gjort så mycket poäng hos oss under försäsongen. Producerade mycket poäng i Torén i fjol. Har väl varit lite lidande där och velat komma framåt. Och nu fick hon satt hit på ett frislag. Så det var kul att hon fick tidigt på säsongen göra mål här nu. Det känns som att hon kommer ha en tongivande roll i laget också. Ja, styr och ställer och vet ju vad som gäller. En bra stomme spelare hos oss faktiskt. Riktigt viktig kommer att bli. Mm. Nu väntar derby på fredag, va? Fredag kväll i Umeå Energi Arena. Ja. Känns det med att det gick så ungdom? Ja, det är väl alltid kul. Kanske lite kompisar och så det är väl lite extra spänning över den matchen. Men det blir extra tagg. Mm. Hur ser upplägget ut fram till fredag? Vi tränar idag. Lite kortare än vanligt. Lite fys idag, måndag. Onsdag kör vi på som de vanliga onsdagsträningarna med mycket fokus på det individuella. Spelarna kör sina fysgrejer, om det är kondition eller ja, lite gym. Så det är ganska mycket bara till att hålla kroppen igång. Och sen torsdagen blir matchgenomgången, förbereda sig inför matchen. Lite detaljer vad vi tror kommer att behövas mot Iksund. Och sen är det bara tagga igång och köra fredagsmatch. Mm. Matchstart 19.00 va? Ja, precis. Vad blir viktigt på Iksund? Oj, de precis som oss vill ju föra spelet. Har mycket bollinnehav så att det gäller väl att hålla mod både med bollen och i försvaret. Det är väl det klassiska för oss. Jag tror att matchbilden kan passa oss ganska bra om de vill föra. Vi är ju försvarsstarka och får gå på snabba vändningar. Men vi vill ju också kunna visa upp det nya som vi tjatat om att vi kan rulla bollen. Och ibland vill de köra ett högt försvar så jag hoppas de kommer med det så vi får testa på och möta ett sånt lag och kan rulla sig igenom den utmaningen. Så att, ja, det känns spännande. Mm. Hur ser det ut i laget inför matchen? Oj, jag har inte riktigt tänkt sig. Är det några skador? Ja, lite små förkylningar. Vi har ju de här långtidsskadorna nu tyvärr. Ebba Sandberg som är bekräftat med korsbandsskada. Och Emma Hellberg går och väntar på sin dom, eventuell stressfraktur. Mm. Så det är väl dom, men annars är övriga skulle vara tillgängliga. Mm. Det är någon som har förkylning, men så är det ju så här dags. Så det ser ganska bra ut. Mm. Kommer du att finnas tillgänglig på fredag? Jag vet inte. Jag brukar ju ha en tendens att vara borta några Viksungdom-matcherna per år. Men än så länge tar jag trä så jag känner mig frisk i alla fall. Ja, det låter bra. Som sagt, 19.00 fredag är matchstart här. Sen kan man även följa era sportfickrapportering, vilken var grymt bra senast ska jag säga. Vi kan utlova ännu bättre kvalitet har vi sagt. Så att, ja. Härligt mycket bilder, intervjuer från under matchen och så vidare. Det kan man följa oavsett om man är på plats i arenan eller om man följer den hemma. Mm.
Stort lycka till. Tack så mycket. Tack.